Systemet för övervakning av däcktryck visar de aktuella trycken. på instrumentpanelen. Systemet varnar föraren när däcktrycket är för lågt. Kontroll av däckstrycket sker med kalla däck samt på de fyra hjulen. och Eventuella justeringar utförs i förhållande till etiketten med det rekommenderade tryck. som blir synlig om förardörren öppnas. De rekommenderade referensvärdena för däcktryck kan ändras via multifunktionsdisplayen.